Det er ganske ikke av hver syndig at du just en standmen som så lengt fra her folk bodagast, Valja. Det bor jeg sikkert ikke ofte. Har du vært i standen her før? Ja. Det har vært en hoppet stand som det er kveldens god stand. Ja. Og hva gjør det kanskje at de stender akkurat her? Ja, så akkurat her, ja. Det er viktig å få at de stender rett i forhold til grunden her. At de stender så mye nær, men allikevel ikke forstyrrer grunden. Det er ikke årekvar. Akkurat. Ja. Så jeg alltid at de stender akkurat til pass, bort fra grunden. For meg ser det ut som at hese menn og hon stender og hikker i de gamle bygdene. Ja, nu manglar sig en kronan av versen. Ja, nei. nei. Kommer en båter her. Ja. Så hon hikker ikke så nek. Det er mer vidt som hikker etter henne. Det kan man ikke si. Det er en tomme båter. Og her vi hever tidsmennene. Det er ferdig nyer og i døype. Det er ferdig nyer og i døype, ja. Og kjølt er det her. Steineren her, han er jo, det er fyrstiller en drenker, som en spekling av en drenker. Og i sjånen, ja. Som ikke bare ikke stand for her. Ja. Som er det konan. Så det er, ja. Så det er konan. Etter en drenker som er her utfyrir? Ja. Og en speilsmynd, eller han speklas i sjånen som så ikke ofta. Og det er for ikke var mening ta i båten kommer. Ja. Ta fram man skilja kvui av gjørst det. Så kronan hon manglar, men heter jo fyrreikingen og til halte som er om han 14 dager. Ja. Han kommer på i det. Han kommer på i det. Alt er gjørst det. Ja, det var gjørst det, ja. Ja, den slike standmen kommer stand til. Hva tydning heldur du til for det heva? Nu tar man førjar og ferast i egen lande og anna. Kan det være så at kanskje folk hevna kan komma når till nu inte efter det. Ja, det kan godt være at onkel får sälja ännu mer hoa gänga ända vägen. Ja. Men det tycker jag folk har onkel kan inte ända vägen till det är så. Det är en cirkel server. Det är det nämligen. Ja. Och nu är det akkurat 100 år så ja. Som båtar. Check bort som nekvar är båtar reisen totalt missat det han kör 13. Ja, jag hoppas det och jag hoppas att folk bara så att det har sett liksom se några liknande standen för. Alltså på något mått är det en traditionell stand men allikevel alltid är sån annorlunda men när kan man ju säga fel. Det är egentligen viktigt för mig. Då vi såg gärna när i Norrhavn så också och bara en vanlig steinor. Ja. Men det ser inte ut av sån ekon. Så det är jävla viktigt att båten kommer vi. Ja. Det blir ju kolsalt nek. Ja. Men tar du så kanske försövna och dränke nu har vi han i hoan och så ju vattenfirmar han kom än men och så spelsmyntna och tar som är färdig ut uppe så är sövan här. Ja. Ja, det må man säga. Det var en stor låta för oss. Och så där kom näck folk att morgon brukar vi. Ja, det är tilltaget ju ändå sväl. Ja, och folk har lärt väl att det var inte om skärre och så tilltaget det var väl fiskipa. Ja, det ser det. Ja. Jo. Vi har gjort allt det bästa. Det var utast för jag kunde göra det så gott som möjligt. Ja, det är rättast. Nu har vi haft båtar och det är folk som har gjort till och till landet och flöj. Är det så att det finns stora hjälp till det här tilltag? Och till minnesvärda? Ja, kan man säga. Det finns stora hjälp och gamla stål. Men det kommer och så som vi vill nämna här till Tyrland som är just största arbete.
och det ska vara stora tack för det är ett fantastiskt anbud. Och vad det är så jag minns väl inte där i Norge. Inte som man ser ut nu och så. Det är ju ändå så väl och det är rakst för duktiga folk som får så till. Det är då stora tack på. Jag går upp ja, så tekur Steineren, konan, standmynden ser ut nu vid det. Jag vet alltså inte allt om det är väldigt flott. Det är alltid seriöst så. Det man vill kunna till. Och det som hon säger om drängen som heter konan, badaner eller badare som är tomer och männen som är färdiga i döpe. Det är talan. Ja, det är talan. Alltså Pauli kom äckliga väl från minnesvärd. Det är flott minnesvärd för det här. Vi är starka nog till att tacka för det. Kvann tutning heldur du at det är Steineren standbinden för att häva fyra Skarðsbygd och folk kommer här? Ja, vi räknar vi att det för att bli flera mål här räknar vi. Så stiger Arne och folk vi är och nu räknar vi det på bara fast några helt annat. Så känner minns vi. Det räknar vi. Duspor säger firmar att en sluk standmynd över de som färner och de som tar som är färner. Det är något som en kyrkjegärare. Att en kyrkjegärare till minnes som här är kommande norra skär. Ja, så är vi då mätta. Det är nu är det inte det som man säger ganska finns ju några grov som man säger vad säger. Ja, det är för till att för norr och så lägger hon då. Ja. Och minnas har som kör om det 13. Så och gör det här vikten då ju så det är en sorgar där. Det är så en lagnas för en big så allt ser stökas. Det är shotsamt. Är det en Glavor Jakob i det? Ja, jag har nästan en Glavor i det. Nu kom här till han kommer stanta och det är starkt man. Har detta varit en dyr ullöva? Jag vet inte vad jag ska säga. Det haltar vi inte som så. Det vi stannar för hela i september i tjej. Och sett upp där fyra att jag skulle stanta i 2013 tar hon tror var lien. Det klarar vi så halta. Men vi mätte priser och en ekva hackret där vi började. Det är